meilleur Samy ou quoi? Yeah.
esse aqui, ele foi muito bom. Men det där. Ja, man såg ju fortfarande de som var nära. Så. Jo, men det är så. Men jag tycker att... Thank you.
det är enkelt lättare att förstå. Thank you.
massa och grejer, hade de också, alltså massa grejer. Jag tycker också det är här. Då visste vi inte ens om det var dall'alto då. Sto faccio vedere. Ci devo arrivare. Ja, det är det.
Thank you.
hade inte varit där. Yeah.